quindi telefono. Plus, alltså det är någon nu eller något sånt. Nu har jag iPhone 12. Jag vet inte vad jag ska göra med min rotation eller något sånt. Nej, och jag fick julklappen så lite. Kolla. USB-C 22 power adapter. Okej. Så. Det var allt för videon. Jag fick en ljudplatt. Lite fransk. Hejdå. Hejdå. Ses. Vi får se nästa video. Ha det så bra. Om ni vet vad jag ska göra. Se på mig och saker. Hejdå.